Det är så tråkigt att vara hos pappa. Det är helt dött på den här gården. Bara de som bor här får vara på den här gården. Ja, min pappa bor faktiskt här och jag är här varannan vecka. Ja, men det räknas inte. Va? Vem är hon? Om du vill vara här måste du först klara av ett test. Okej, se vad jag ska göra. Säg något kul om hennes mössa där borta. Din mössa ser ut som en tekopp! Lätt! Ja, men det var ju bara första grejen. Nu måste du ta ett bett av den där bananen. Okej, men ta den där cykeln och gå ett helt varv runt gården. Vågar jag det? Det är ju typ stöld. Okej, jag gör det. Vart är min cykel? Nej, vet du vad? Jag kommer ringa polisen nu. Du står kvar här. Ja, hallå? Ja, det är Sebastian på Budcykel AB. Åh nej! Jag drar. Fast... jag kan inte bara lämna henne där. Jag står här med någon liten tjej som uppenbarligen har snott den. Ja? Så jag håller verkligen med er. De blir bara yngre och yngre. Ni är på väg. Okej. Okay. Jag uppskattar det. Du kanske ska avboka polisen! Jag får be om ursäkt. Min cykel är tydligen kvar. Såg du hans ny? Ja, han var liksom bara... va? Förresten är det helt okej att jag är från gården. Jag heter Alexa. Jag heter Ines. Kom!